önskar stjärna tänds. Önskar något och det sänds. Det som hjärtat längtar till skall då bli dit. Ser du stjärnan i det blå? Allt du önskar kan du få. Om ditt hjärta har begärt vad du har kärt. Drömmer du av hjärtat blått, kan du drömma till dig snart. Tina önskestjärnan tänds, vår drömmar sitt. Har en sällsam makt. Och när du din önskan sagt, från en silverstråle klar, du får ditt svar. Som en blixt ifrån det blå stiger ödet bara. Inte tror att man önskar kasin. Gör ni? Nå, jag gjorde det inte heller. Förstår ni? Jag är en syssel som drar från här till här. Men låt mig berätta vad som kommer att ändra mig. Vackert, va? Jag slår vad om att ni inte alls tror på det där. Om önskestjärnan och så. Eller hur? Nej, det gjorde inte jag heller. Nå, ja, vad kan man vänta sig av en vanlig enkel liten syssa? Men... låt mig berätta vad som fick mig att tro på det. Så sant jag lever, en fin. Gudige Petto, du har skänkt så mycket glädje åt andra. Du förtjänar att få din önskan uppfylld. Dockan nyss en trevigt blott. Vakna. Din är liv. Med baklänges. Det är en fe. Godige Petto, du har skänkt andra så mycket glädje. Du förtjänar att få din önskan uppfylld. Lilla docka gjord med kniv. Vakna. Jag ger dig kraft och liv. Vad de kan nu för tiden. Jag kan röra mig. Jag kan tala. Jag kan gå. Tänk vad de kan nu för tiden. Jag kan röra mig. Jag kan prata. Jag kan gå. Ja, Pinocchio. Jag har gett dig liv. Varför det? Därför att din askepetto önskar sig en riktig pojke. Men jag är en riktig pojke. Nej, Pinocchio. Och ska Geppettos dröm bli sann, på bara dig det kommer an. An på mig? Visa dig bara sann, tapper och osjälvisk. Så får du en dag bli en riktig pojke. En riktig pojke? Ja, Pinocchio. Jag har gett dig liv. Varför det? För att ikväll... har Geppetto önskat sig en riktig pojke.
Är jag en riktig pojke? Nej, Pinocchio. Och ska Geppettos dröm bli sann, på bara dig det kommer an. Bara mig? Du ska visa att du är ärlig, modig och osjälvisk. Då blir du en dag en riktig pojke. En riktig pojke? Det blir inte lätt. Du måste lära dig skilja mellan rätt och orätt. Rätt och orätt? Hur ska jag veta det? Hur ska han veta det? Ditt samvete ska leda dig. Vad är ett samvete? Vad är samvete? Det ska jag tala om. Ett samvete är den svaga lilla röst som folk inte vill höra på. Det blir inte lätt. Du måste lära dig skilja mellan rätt och fel. Rätt och fel? Så hur man gör. Hur man gör? Det får ditt samvete lära dig. Vad är ett samvete? Vad är ett samvete? Det ska jag säga dig. Ett samvete, det är den där tysta lilla rösten som folk inte lyssnar. Det är just det tråkiga med världen idag. Är du mitt samvete? Vem, jag? Vill du bli Pinocchios samvete? Visst du. Ja. Det är bra. Vad är ditt namn? Syssa är mitt namn. Benjamin Syssa. Det är det som är felet med världen idag. Du förstår... Är du mitt samvete? Vem, jag? Skulle du vilja bli Pinocchios samvete? Ja. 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 Då säger vi det. Vad heter du? Syssa var namnet. Benjamin Syssa. Varje gång du behöver mig, förstår du, ska du vissla. Så här. Så här. Nej, nej. Om igen. Pinocchio. Så här. Och när du än behöver mig, bara vissla. Så här. Så här. Nej, nej. Försök igen, Pinocchio. Så här. Och så. Och Gino, vi sjunger dig. När du är i knipa och du frågar vad är bäst, ska du bara vissla, ska du bara vissla. Du kan ju, häng med nu, vi sjunger. Om du är i knipa och behöver lite stöd, börja bara vissla, börja bara vissla. Pip inte sprätt och spak, andas in och blås. Natt eller ljusan dag, samla luft och blås. Och om din ton blir svag, skrik! Ja, min syssa. Ja, ta den. Vad heter du? Pinocchio. Pinocchio. P-I-N-O-O-O-P-I-O. Vi slösar bort vår tid. Kom till teater. Till scenen vill jag gå. En högklangkapp, en silverkäpp, en leverpäls, en mustasch med läpp. Hej, din lilla, på scenen är det glatt. Hur skönt den går, vi känns som få. Till scenen vill jag gå. Vad heter du? Pinocchio. Pinocchio! P-I-N-F-U-O-P-I-E. Vi slösar bort vår tid. Kom, teatern! Hej, diddy-diddy, en skådis ska du bli. Med silverkäpp och en hög fin hatt, med nål av guld i din slipskravatt. Hej, diddy-diddy, det är ett liv för dig. En sång, en dans och en melodi, en skådis ska du bli. Rent samvete har jag visat mig vara. Redan första dagen. Nåväl, han kan inte råka illa ut. Här emellan och skolan. En stor ballock, en ponnyvagn och en getabock. Det är Pinocchio! Hör hej, vart ska du gå? Du ger ditt hår samponering. Jag just ett snyggt samvete. Jo, jag tackar jag. Försenad första dagen. Nåja, det kan inte hända mycket. På vägen till skolan. Oj, oj, en parad. Hej, diddy-ho. På scenen vill jag stå. Va? Ett berg av godis och bubbelbad. I badkar brännfalt med lemonad. Men, hej, det är ju Pinocchio. Ström. Vänta, en skådis ska du ta vägen? Han snor runt med vaxat hår i en snygg frisyr. Pinocchio, det här. Hallå, jag är här. Och det
Benjamin. Jag ska bli skådespelare. Nå, no, nå, no, pojke. Ha det långt. Kommer du ihåg vad jag sa om frestelser? Uh-huh. Och det är han där. Nej, nej, Benjamin. Det här är Redlige John. Redlige John? Pinocchio! Pinocchio! Här är han! Där borta! Och Benjamin, jag ska bli skådespelare! Lugn i stormen, sakta i backarna. Kommer du ihåg vad jag sa om frestelser? Ja. Han är en. Och nej, Benjamin. Det där är ärlige John. Ärlige John? Få ut mig härifrån! Nåväl, så här säger du. Du kan inte gå till teatern, men säg tack i alla fall. Du är mycket ledsen, men du måste gå till skolan. Uh-huh. Pinocchio! Åh, Pinocchio! Det här, Pinocchio. Säg det nu. Hallå! Hör på nu. Så här ska du säga till honom. Du kan inte följa med till teatern, men säg tusen tack ändå. Du är ledsen, men du måste gå till skolan. Okej. Okay. Pinocchio! Åh, Pinocchio! Nu kommer de. Säg det nu. Åh, lilla vän. Se, där är du. Och var var vi? Ja, visst. Till teatern. Adjö, Benjamin. Adjö. Hej. Adjö. Hej, Pinocchio. Du får inte gå. De går ändå. Vad ska jag göra? Tala om det för starta. Nej, det borde skvallra. Jag följer efter honom istället. Min lilla gosse! Ja, där är du. Nå, vad var vi? Visst ja, mot teatern! Hej då, Benjamin! Hej då! Hej då! En skåde ska du bli. Vänta, Pinocchio! Du får inte... Åh nej, han följer med dem. Vad ska jag ta med till? Jag måste säga till Geppetto. Nej, det borde ju oss andra. Jag följer efter dem själv.